Hej allesammans och välkomna till en ny video. Jag är lite hes som ni hör, jag hoppas att min röst håller hela den här videon. Idag ska vi göra ett full face av Fenty Beauty på very popular demand. Och varför har det då varit popular demand? Jo, för att Fenty Beauty har ju då tidigare bara funnits på Sephora i Sverige. Och varit helt exklusivt, där jag inte gått att beställa från deras egna hem, så det är inget så. Och nu så finns Fenty Beauty även på Kicks. Och det är ju roligt av många anledningar, bland annat att Kicks finns såklart i så många städer och det gör det mycket mycket mer lättillgängligt. Plus att många av oss har våra olika favoritställen att handla på internet. Det är liksom så vanans makt är liksom. Men idag ska vi göra full face utav Fenty. Och jag ska säga det, att jag har testat i stort sett hela Fentys sortiment. Givetvis inte varenda liten produkt, men i stort sett hela deras sortiment. Så jag tänkte att vi skulle prata om det. Det är givetvis mest mina favoriter här, för det är det jag har haft i min kollektion här hemma. Men jag har också lite nya bits, som till exempel deras nya mascara. Har jag ju då inte... Den har inte jag testat innan, så det är deras volumizer mascara som ni verkligen har bett om. Och så har vi lite annat smutty och gutt. Så jag tänker att vi hoppar in i dagens video, som alltså är ett full face av Fenty Beauty. Okej, förutom Fenty Beauty så finns ju också Fenty Skin, som är deras typ underline eller vad man ska säga. Det är liksom same same fast ändå inte, och det är alltså deras hudvård. Och jag har en video på min kanal där jag både testar Fenty Skin exklusivt i 5 veckor eller vad det nu är, när det släpptes, och inte super super imponerad. Men det finns en produkt som jag ett tycker sticker ut, och som, eller de är egentligen två, för att jag älskar deras läppolja också. Men det finns en av deras hudvårdsprodukter som jag tycker sticker ut och som jag verkligen tycker är värd prislappen. Och det är den här. Det här är alltså den stora storleken som har en liten refill. Man kan alltså göra så här och stoppa i den då. Det här är alltså deras, jag ska se exakt vad den heter då. Shit. De har så långa namn. Det är alltså Hydra Visor, Hydra Visor, Mineral SPF 30 Moisturizer. Det här är alltså en fysikaliskt solskydd, eller dagkräm med fysikaliskt solskydd. Och den här är ljuvlig. Alltså jag kan inte, den har en lite så här rosa tint typ, som gör att den då inte blir vit på huden som många mineralsolskydd ger. Och nu tar jag, jag har redan riktigt riktigt solskydd på mig, alltså ett renodlat solskydd för ett tag sedan här, någon timme. Och jag bara lägger på den här över för att återfukta gött. Och som ni ser så är den då nästan inget white cast. Den lämnar lite lite grann av en rosa hinna, men jag föredrar det framför den vita casten. Någonting som jag ska säga om Fenty Skin som jag tycker är viktigt att ta med, och jag vet inte, jag tror inte det, endast är att de är ganska väldigt parfymerade. Jag tycker inte att det är en jättebig deal, så länge din hud inte blir irriterad utav det. Go for it. Alltså många, eller majoriteten utav alla marknadsundersökningar säger ju att kunder föredrar hudvård med parfym i. Och jag vet inte om det har ändrats senaste åren, men det är i alla fall därför folk alltid har parfym i. Det är ju för att det är det kunderna vill ha liksom. Oavsett och vad man tycker om det, do your own research. Oavsett så tycker jag att det här är en jättetrevlig kräm slash solskydd. Superfin lyster utan att bli för oljig. Sitter jättefint på huden. Om man då gillar parfymen, den luktar väldigt väldigt gott, även om jag kanske hade valt en produkt som inte har doft liksom. Men hellre typ den här doften än en riktigt så, ni vet, solskyddig doft. Men den är verkligen superfin. Och det viktigaste av allting när vi gör ett test på smink, den är givetvis fenomenalt fin under smink. And that I really like. Men som sagt, Fenty Skin recensionen på min kanal är ganska gammal vid det här laget. Både min hud och preferenser och sådär har ändrats. Men det finns en video på min kanal om ni vill se det. Det finns en hel del Fenty beauty videor faktiskt. Nu är det länge sedan dock, så jag ser fram emot det här. Sen då, jag kommer inte direkt göra någon ögonskugga idag. Vi ska använda deras eyeliner bland annat, men vi ska direkt inte göra någon ögonskugga. Och varför? Jo, för är det någonting som Fenty Beauty inte har lyckats med, så tycker jag att det är ögonskuggor. Alla ögonskuggor är inte dåliga, men förpackningarna är relativt osmidiga. Ingen av skuggorna är värd den prislappen som de är. Och därför så tänker jag, nej vet ni vad, jag tänker inte ens ta med det. Och det är den allmänna, vad ska man säga, åsikten om Fenty Beautys ögonskuggor faktiskt, att de inte är speciellt populära. So I'm just gonna screw that today. Jag kommer lägga lite skimmer, lite highlighter och eyeliner senare, så det ändå blir en complete look of course. Men de har 3 stycken, fast numera bara 2 igen då, baser. Jag har den här som jag hade tänkt för den här videon, men alltså, oh, jag testade den här också när den kom ut. Det var precis när jag hade startat min YouTube-kanal typ, eller liksom något så. Och det finns en jättegammal video, alltså
pissgammal. Och jag tror i alla fall att inte jag har en så bra färg. Ja, den här är lite för mörk, jag får vänta lite. Jag kan göra något lite nytest där, för jag har inte testat ens en lansering och jag är lika torr som då, men jag tar hand om min hud på en helt annan nivå idag och förstår hur jag ska behandla den. Så att jag har inte samma problem med det, men det här är alltså deras Pro Filter Soft Matte Foundation. Så när den här kom så välte den internet, den välte makeup-världen. Och varför eller hur gjorde den det? Jo, de släppte 50 nyanser i en värld där de flesta foundation range hade typ 10. Och då var det en bra range. Och de marknadsförde det här som någonting för alla. Jag tror de har lärt sig mycket från det, och framförallt har det ändrat makeup-världen för alltid. Så det ska Fenty Beauty ha, eller det ska Fenty Beauty och Rihanna ha. Men, den här, vi kommer prata mer om den här en annan gång. Det här färgen som jag har här är för över 190. Vi pratar om den en annan gång, jag lovar att jag ska ha den kvar i min kollektion. Men det här däremot är något av det bästa Fenty Beauty har. Och jag har haft den som är lite för ljus. Och därför inte använt den så mycket på senaste. Men nu har jag då en lite mörkare som jag hoppas ska matcha lite bättre. Men det här är i alla fall deras Easy Drops Blurring Skin Tint. Och det här är precis som det låter, en färgad dagkräm eller en skin tint. Som är väldigt väldigt lätt, väldigt lystrig och väldigt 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 fin på huden. Det är de här fantastiska flaskorna som är så snygga. 32 ml. Inte jättedyra för skin tint. Jag vet att allt när jag säger sådär bara inte jättedyrt, jättebilligt, så är det inte alla som håller med. Men i min mått, mitt mått mätt, både som makeupartist och konsument, så tycker jag att de här är väldigt reasonably satta. Och jag har då femman här nu då, som är ny för mig. Och jag kommer ta, bara för att jag köpte den nu som kommer funka i sommar. Men jag kommer då att blanda i lite av den här gamla som jag hade. Som har varit, jag har sett så jäkla ghostly ut, och det är alltså nummer 3. Och de kommer jag nu här och blanda ihop. Varför gillar jag då den här? Förutom den lätta täckningen som ändå täcker lite, vill jag säga. Det är inte en sån här som bara ger, ni vet, ja, verkligen en liten skin tint, utan den har definitivt täckning. Jag vet att den ser lite mörk ut nu, men ni kommer få se strax. Jag tar en beauty blender, det här är en original beauty blender. Fenty Skin har för övrigt verktyg, eller lite, jag vet inte, borstar och sponges och så, men jag har inte testat dem. Jo, varför? Vad är det som gör att den här sticker ut då, alltså, från andra skin tints? Den är relativt matt. Många skin tints, de allra flesta faktiskt, har en lystrig, dewig, glansig yta. Och som ni ser på min hud så har den här inte det. Utan den här har en, som jag skulle kalla för skin-like finish. Alltså, det ser ut som hud. Det här, om jag hade frilansat idag så hade det varit stor chans att jag hade haft den här till de människorna som vill ha en lättare täckning för någonting som inte ska fotograferas jättemycket. Alltså inte kanske bröllop och baler och sånt, utan de ska på en fest, de ska på en gala. Okej, då kanske man fotas mycket, men ni förstår vad jag menar. Biopremiär, I don't know. Men liksom inte ens som ska fotas i 10 timmar, utan kanske mer snarare okej, jag ska fotas en timme och sen är det dags. Men den här är så fint att till och med på min torra hud så är den här inte uttorkande. Den framhäver inga typer av texturer eller torrfläckar. Och den är verkligen blurrande. Alltså jag vet inte om ni ser det, men jag ser så filtrar ut liksom. Ni vet att jag kör en 4K-kamera så nära jag möjligtvis kan filma, och så att ni verkligen ser varenda liten por. Och även om inte jag har någon superproblematik med just porer, typ så här djupa eller väldigt mycket gropa, så har jag väldigt mycket textur i huden för att jag är torr. Det är helt enkelt så när huden inte liksom någonsin kan bli perfekt bouncad och återfuktad. Men som ni ser har den här färgvalet var perfekt. Den kommer bli, den mörkare då som heter 5 kommer bli perfekt för mig i sommar, alltså perfekt. Nej men alltså den är så fin. Och ibland så har i alla fall jag ingen, alltså jag vill inte alltid se ut som en greaseball. Även om jag gillar att se lite flötig ut så gör absolut inte alla det. Och det finns definitivt en time and a place for it. And I really like this. Det här tycker jag lätt är en av Fenty Beautys absolut bästa produkter. Vill du ha en skin tint som inte är super lystrig? Titta på min hud dock. Kom ihåg att jag precis la på kräm under också, som är väldigt lystgivande. Den är verkligen inte, den är verkligen inte oljig. Förstår ni? Det finns ingen liksom så. Och den torkar ner väldigt fint. Den är fortfarande lite lite kladdig på mig. Det tar en liten stund. Men den är så fin. Älskar 10 av 10. Verkligen. Wow! Att jag inte pratar om den här mer. Det måste jag göra.
Okej, jag köpte den här för ett tag sedan och skulle testa den i en video, och sen så hade jag något annat som jag var mer sugen på den dagen. Och sen har jag tänkt att jag ska göra en video om den här snart och så. Och jag har swatchat den på handen och så, någon live och sådär, men det har inte blivit av det. Det här är alltså från samma serie, eller vad man ska säga då, Easy Drops. Det här är deras Easy Droplet All Over Glow Enhancer. Och den här för det första är otroligt lik på huden, det har jag sett av tusen som har jämfört det med Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless. Och den här är perfekt att blanda ut din blurring skin tint. Ett, om du vill ha ännu mindre täckning, eller två, du vill ha mer lyster. Hur kommer jag använda den idag? Jo, jag kommer använda den som en liten pre-highlighter här. Jag vill se hur den ser ut på huden. Ooh, that's nice. Blandar de ihop fint, jag måste ha spegeln närmare. Ja, det gjorde de verkligen. Ska se vad som händer om jag lägger den direkt med en. Oh. Det här är verkligen, och det har jag ju förstått av mitt sortsande och petande, även om jag inte haft den på ansiktet så, att den här är verkligen, jag bara gillar att det är lite mer matt. Bara, låt oss lägga till. Ibland hörni. Men jättefin. Jag ska testa den här mer nu. Jag bara visste att jag ville prata om den här, för den är så himla, den här är fan 36 ml, så det är sjukt mycket alltså. Standarden är någonstans mellan 25 och 30 liksom. I really like that, men Easy Blurring är fenomenal. Det finns två stycken concealers i Fenty Beautys, eller jag tror att det bara finns två. Jo, det var det jag skulle säga förresten när jag sa att det finns tre stycken baser. De brukade ha en foundation i en tubflaska. Jag ska se om jag kan hitta en bild och klippa in här. En tubflaska med pump som heter Hydrating Foundation. Det är en utav mina älskade foundations, den har discontinuat. Och den fanns också som en concealer, concealern sa röv. Men jävlar vad fin den hydrating foundationen är, den har utgått. Det finns två stycken concealers i alla fall. Det här är den mer matta, lite mer fulltäckande varianten, som släpptes då tillsammans med Pro Filter foundationen. Och jag har den här i 185, den är trevlig, jag gillar den helt okej mycket. Speciellt typ om man vill ha en concealer som funkar både som till exempel ögonskuggsbas och som concealer, spot concealer under ögonen. Det är en väldigt bra multi-concealer. Den får inte full poäng på något, men den får väldigt högt poäng på alla, förstår ni? Så att om man inte vill ha flera stycken concealers, utan man vill ha en till under ögonen, spot concealing, på locken, karva bryn, vad du vill, så är det ett jättebra alternativ. Men den här är vinnaren. Alltså wow, min är snart slut. Borde ha köpt en ny fräsch. Ni ser att min är inte ny och fräsch. Det här är alltså, de har så långa namn. Bright Fix Eye Brightener Illuminator, blablabla. Jag har den i alla fall i Melon. Och det här är alltså mer av en color corrector. Men, alltså den är gjort liksom för att bara lätt täcka, slå ut lite, du vet, missfärgningar runt ögonen. Men den här är så fin. Alltså den här, att jag tänkte på det också när jag plockade fram för den här videon. Det här är en av de finaste concealerna ever. Jag har jättemycket favoritvideor och sånt den här med. Men jag vet inte varför jag har slutat använda den. Jag har typ bara det. Och jag ska sluta använda den. ASAP. För den är så jävla trevlig. Och som ni förstår då, eftersom jag inte ska ha någon ögonskugga, så bryr jag mig inte om ögonskuggsbas. Eyeliner kommer sitta fint ändå. Och den här är så fin, den har täckning, ingen galen täckning, men ni ser hur otroligt fint som den slår under ögat, eller liksom runt ögat. Den täcker det som jag vill att den ska täcka, den är jättefin på egen hand, kanske en av de bästa concealerna ever, om du inte vill ha massa bas i ansiktet, utan bara, ni vet, täcka lite grann, lite här och var, och bara ljusa upp och bara, ni vet, jämna ut lite. Prayer, prayer, prayer. Och som sagt, den här är inte dålig vill jag säga. Absolut icke, jag har den här i färgen 185. Den här är faktiskt riktigt bra, men den här är väldigt, på mig i alla fall som är så torr, väldigt väldigt matt. Det vet jag att det är många som säger att de inte håller med om, men på mig som är väldigt torr, väldigt matt. Eye brighten, amazing. Sticken ifrån Fenty Beauty är väl deras mest omtalande produkt skulle jag säga. Det här är alltså matchstick som för det första kan klicka ihop till ett helt litet bikomb. Det här är en helt ny som ni ser, för jag har inte haft någon sån här i min kollektion på typ flera år. Den här heter Matchstick i Soft Amber. Och skillnaden från det här sticket till många andra, jag kommer använda, nej men gud, den här är alldeles för ljus, vad har jag valt? Okej, jag kan inte använda den här är alldeles för ljus, varför har jag fått den här ljusa? Den här har jag fått utav Fenty. Eller nu då inför lanseringen. Det här är inget samarbete, men jag, ni vet, PR-listor och så. Okej, den här är alldeles för ljus. Då sa, det var ju synd att jag swatchade den då. Fan, jag var helt säker på, fast det var en ganska fin kontor ändå. Skillnaden då med de här sticken mot
alla andra krämprodukter på marknaden. Vi får inte glömma bort att de här släpps för 5-6 år sedan, vad det nu blir. Då var krämprodukter ingenting. Alltså krämprodukter, alla har det nu. 5 år sedan, ingen hade krämprodukter. Det här var någonting helt nytt. Eller alltså det här var nej, inte något nytt såklart, men det här var någonting revolutionerande som vi bara, what is this? Och de här är bra. Och varför är de bra? De är otroligt long wear och de är matta, eller de torkar ner, men det där var faktiskt en helt ok och kontor på mig. Speciellt på vintern skulle jag säga, gud jag har inte blandat den där sidan bra, Lord have mercy. Oj, jag blandar här lite med svampen. Men de är jättefina just för att de är matta och torkar ner väldigt mycket. Men jag gillar inte de här jättemycket, jag är så pass torr att jag inte behöver den här mattheten. Därför har det inte blivit någon favorit. Rougen är jättefina, jag gillar inte highlighter sticksen. Rougen, contour, bronzer sticken, superfina. Allt det andra, och de gör mycket bättre krämprodukter som vi nu ska prata om. Så jag tycker sticksen är bra, men här hörni, här har de lyckats. Det finns ju då, jag har 2 stycken av krämbronsarna, alltså i den här pennen. Och de här är, satt en nagel i, jag visste det, det gör jag varje gång. Jag har 2 stycken, och jag älskar den här. De här heter alltså Cheeks Out Freestyle Cream Bronzer. Och jag har som ni ser en varm och jag har en kall. Det här är Macchiato 03 och Amber 01. Det här är en superfin contour, alltså en renodlad contour, ingen bronzer, ingenting sånt. Jag ska se om jag kan lägga lite grann så att ni ser färgen. Den är väldigt grå. Om ni är personerna som sminkar andra människor, sminkar er för typ mer stage och sånt, där det är mer, där skuggorna är viktigare, då är det här en av marknadens bästa. Jag har nästan inte sett någon som är så här kall. Har du en kall underton och letar efter en contour som är kall, inte nougat, neutral, bla bla bla, som är kall, då är det här ett sjukt bra alternativ. Med det sagt, jag gillar en lättare bas med mindre steg numera, och jag tycker gott och väl att det räcker med bronzer. Jag brukar kontora när jag ska fotas mycket, om jag ska, ja men jag vet fan, om jag gör saker, och jag gör inga saker, jag filmar, jag pratar med er, går och lägger mig. Okej, men däremot den här Macchiato, speciellt nu då när sommaren har börjat komma. Det här är, återigen, varför använder jag inte den här mer? Det har gått i perioder där jag har använt de här så mycket, men jag använder typ inte de här. Det är för att det kommer så mycket nytt och roligt hela tiden, som jag sen, ni vet, faller så mycket för, och sen får det vara. Men det här är en ljuvlig produkt. Medium pigmenterad, med andra ord väldigt lätt att jobba med. Väldigt minimal chans att det kommer att bli fläckigt på grund av den lite lägre pigmenteringen. Sitter fint hela dagen, inga problem, och blandar ut som en liten dröm. Det sa jag nyss kanske, men ni fattar. Den här är så fin. Pannan är också stor, det här är 6 gram, det låter inte som att det är mycket, men det är mycket. Och den är superfin, jag älskar förpackningen, de är lätta att ha med sig, de håller igenom allting. Jag gillar den här jättemycket. Faktiskt, det här blir nog mitt nya Fenty Beauty Awakening, tror jag. 'Cause I love this. Alltså det är så nice. Alltså verkligen. This is really, really, really nice. Och de är duktiga på krämprodukter i den här formen tycker jag. Här har jag 2 utav deras rouge. En är ny och en är äldre. En är ny och en är gammal. Nej men en färg, och de här är så svåra att öppna med naglar. Det är väl det enda då som jag har någonting att gnälla på. Sådär. Rakt upp och ner, jag ska öppna båda medan jag strugglar här. Men alltså det är så jävla svårt. Jag har 2 färger, jag har en lite poppig här nu till sommaren. Det här är Strawberry Drip som är ny, och det här är en av mina absoluta favoriter genom tiderna. Så den är så fin, det är Petal Poppin. Och de här formerna, precis som bronsen, är så fina. Jag tror faktiskt att jag ska ta den här lite mer bright idag. I'm feeling feisty. Och de här är så fina hörni. Alltså de är så lätta att jobba med. Det här är verkligen, jag jobbar alltid in lite i handen när jag inte vet hur pigmenterade de är. De här är verkligen gjorda för nybörjare. Den här kan alla re ut. Fenty Beautys starkaste kort i lådan, och har alltid varit deras starkaste kort, det är ju deras färgval. Blushen finns för alla. Baserna finns för alla.
Ja, men det är så fantastiskt. Och nu har de släppt ännu mörkare, ni vet, mer inclusive eller färger och shade range och så. Och det är så roligt att de här är så bra. Skulle jag spontant säga hittills i videon, det finns ju en sak till, eller egentligen två saker till, som är helt unbelievably bra ifrån Fenty. Och det är ju läppprodukter som ni kommer förstå. Men det finns ju då, ah fan alltså, shit, det är ju fan fler här. Skin tinten, bright fixen och de här krämprodukterna, blush och bronzer. Lord, säger jag bara. Alltså, ni kommer vilja testa dem. Får ni chansen att testa? Är ni sugna på att börja någonstans? Börja där. Alltså gör det bara. De sticker markant ut för marknaden och de är väldigt lätta att jobba med, vilket jag tycker är härligt. Okej, setting sprayet från Fenty Beauty är inte min kopp av te. För mig är de alldeles för konstiga i färgerna. Alltså passar inte, ingen av dem passar min hudton överhuvudtaget tycker jag. Och då är det dock ett litet tag sedan jag testade dem ska jag säga. Så att kanske har min preferens ändrats, men jag tror inte det. Och jag tänkte inte betala den typen av peng bara för att berätta i en video att jag inte tycker om dem. Något, de har ju dock ett annat puder som egentligen inte är till för att sätta ansiktet, men som jag tycker verkligen mycket om. Det här är deras Fenty Beautys Invisimatte Instant Setting och Blotting Powder. Ja, och den här är ny för lilla videon, men det är inte första gången jag har den. Den kommer med lite sån här blotting sheet, men det är ett jättetrevligt, otroligt tunt. Ni har hört mig prata många gånger om att jag använder LO Cosmetics blotting powder som ett setting powder. Och den här är väldigt, väldigt lik den på många sätt faktiskt. De är alltså väldigt olik också, men jag får väldigt, väldigt likt, jag får väldigt likt resultat av de här två produkterna. Och nej men alltså den här är kanoners. Alltså jag använder så himla lite puder liksom. Och jag vill inte ha någonting som är för matt, men den här är superfin och den är väldigt lätt att återapplicera under dagen. Nu ska vi se, och sen jobbar jag bara in det med en Abiodo blender så att det sitter fint, men den är kanon. Men som sagt, puder inte my favorite thing att testa, för att jag gillar väldigt sällan dem, men den här är trevlig. Precis som LO Cosmetics, så jag är väldigt glad att jag har den igen nu. Det ska vi definitivt fortsätta och använda. Okej, så vi har basen, vi har allt sånt där. Vi saknar någonting viktigt på ansiktet. What is it? What is it guys? Highlight såklart. Kilowatt highlighter. Jag har den här i, de är duo stylade här. Den heter alltså Kilowatt Freestyle Highlighting Duo. Det här är, jag tror, deras bästsäljare och en gammal favorit hos mig. Det är Lightning Dust och Fire Crystal. En av de här är mer naturlig och en av dem är mer skimrig. Och det tror jag är en väldigt nice duo för många. Jag ska se om jag har någon highlighterpensel. Ren. Shit. Ah, ja. Jo då. Yes. En av mina favoriter också. Men jag gillar att bara ta lite utav varje. Men det är väldigt bra för många. Att man kan liksom så här dagtid kanske man vill ha någonting lite mer nedtonat. Och kvällstid någonting lite mer papin. Den glittra sidan är definitivt lite mer glittrig. Men den är väldigt, väldigt mjuk och fin på huden. Färgen är sjukt fin. Och den här finns, de brukar släppa lite limited edition. De brukar släppa lite olika här, men formulan, jättefin. Hittar du en färg som du tycker om så kommer du gilla formulan. Det är en jättefin formula. Och enda anledningen till varför inte jag har de här i min kollektion är för att jag har rensat ut dem för att de är gamla. Om ni har sett mig rensa ut dem, menar jag på rensa sminkserien och så är det i regel för att de är gamla. Men det är en superfin highlighter. Jag satt och tänkte nu att shit, har Fenty Beauty ens ett setting spray? Oklart, i sådana fall så har inte jag testat det, och jag kanske skulle ha tittat det och köpt det innan i så fall. But I did not, så om de har ett setting spray, vill ni se det så skriv i kommentarerna så köper jag ett sånt, så testar vi. Nu har jag då läppar. Jag tror att jag tar läpparna innan ögonen, bara för att jag alltid gör läpparna sist. Det finns två stycken saker hos Fenty som du borde äga. För det första, och det här säger jag nu och jag tänker inte ta tillbaka det. Eller, jag vill bara tänka mig för, jag bara skojar. Fenty Beautys Gloss Bomb läppglans. Det här är färgen Sweet Mouth. Skit i färgen, välj den färgen du vill ha. Bästa läppglanset på marknaden, oavsett prisklass. Jag skulle slåss för det. Finns det läppglans som är nästan lika bra? Gud vad det kliar här nu. Nästan lika bra
för en mycket billigare prislapp. Därför blir det mer värt att köpa det. Absolut. Men vill du ha den absolut bästa läppglansformulan på marknaden, så är det de här. Och de här är inte små, ska jag säga. Det är 9 ml den här. Har jag inget annat läppglans här på bordet att jämföra med? Nej, det har jag inte. Svinigt pissigt bra. Och de här finns ju då i flera formler. Jag tog fram några bara för att jag skulle kunna visa. De har heat-varianten som, och de har också ice nu som inte jag har testat. Men heat-varianten som är plumpande, jättehärliga, lika fin formula som de här. Inte jätteplumpande dock. Och sen har de cream-varianten som är mer pigmenterade och inget glitter eller skimmer i sig. Jag föredrar de här med glitter i, men de här är också jättefina. Det här är mina 3 favoritfärger då. Sweet Mouth, jag har gått igenom, jag vet inte, 5 räcker ens. Och sen så har vi då Candy Milk och vi har Lemon Lava. Så det är de 3. Och jag tänker inte använda dem idag, bara för att. Sedan har de då en annan typ av produkt som alla kommer älska. Det här är deras flytande läppbalsam. Och de har, jag tror, en färg till förutom de här. Det här är Pinch Me, Latte Lips och den genomskinliga som heter Hint Hint. Och det här är alltså läppbalsam. Jag kan ta lite av den genomskinliga bara för att ni ska se finishen. Läppbalsam som är så vårdande men så himla glansiga. De här är snart slut. Mm. Alltså de här är så bra, de är så vårdande. Om du är typen som mig, som jag i många år har inte kunnat ha läppprodukter för att jag har så torra läppar och har eksem och sådär, att ingenting sitter fint. Det här har varit min räddare. Mängden video de här har varit med i alltså. De här är så bra, de här 2 färgerna är den ena är som sagt lite mer rosa, Pinch Me alltså, och Latte Lips är lite mer brun. Och det är, jag vet inte om ni ser någonting, jag gör så här kanske. Vet inte om det hjälper, men I think so. Otroliga. Otroliga. Enough said, sen har ju då Fenty Beauty en hel jävla hög grej till. Och idag ska vi leva farligt hörni. För det första, jag har bara en enda färg av de här, men jävlar vad jag har använt den här. Det här är deras Slip Shine Sheer Shiny Lipstick. Jag har den i glazed, ser ni mycket använt eller? Kolla. Återigen. Men gud. Jag har använt den här så mycket, ni förstår inte. Jättefin nude. En sån här riktigt glansig, galen grej. Älskar. De har ju också då som jag nämnde i början, den här glossy lip oilen. Mm, ifrån, igen tekniskt sett då Fenty Skin. Den heter Cherry Treat Conditioning Lip Oil. Hå, så bra läppolja. Relativt nylish. Och jag har en färg till, jag tror kanske att den ligger här ja. Relativt nyligen så har de släppt 2 stycken läppprodukter. Eller den ena är nog inte så ny, men den har gått viralt senaste. Det är den här, det här är Poutsicle Hydrating Lipstain, som inte jag har testat än. Och de här har jag testat, det här är deras Velvet Liquid Lipstick. Och jag är lite sugen på att använda den här idag för den är så jävla snygg. Den här röda, det är också den som Rihanna hade på Super Bowl. Det här är The MVP i deras liquid lipstick. Sen köpte jag en lite mer neutral som jag inte har brutit mig in i, men jag gör det ju givetvis nu. Och det här är i färgen Sea Suit Heart 03. Kolla. Wow, vilken fin kall jävla ton. Svinfina. Men jag är också lite sugna på den där lipstick när jag ska ha den där röda. Jag bara känner det. Jag bara känner att jag behöver det. Alltså de här då ska tydligen vara identiska med Rare Beauty's Lip Oil. För de har ju lite samma grej. De ska vara återfuktande, glansiga och lämna en sinnessjuk stain. Och Natasha, som är min vän, ni vet, ni har träffat henne om ni har sett på vloggarna på senaste. Hon var med i Frankrike och så. Hon sa att hon älskade sina. Kolla vilka färger jag valde. Ska jag ta de här? Jag har ju redan testat de här. Jag tror jag ska göra det. Ska jag ta den röda? Eller fuchsia? Jag är ju en rosa kind of girl alltså. Jag tar den som är fuchsia. Det här är my type. Alltså my type, alltså som my type. Okej. Okay. Oj, vilken fin färg. Oj, jag hade läppbalsam under nu. Det kanske inte var så bra. Aja. Det här är en sån produkt som faktiskt är fin med läpparna och inget annat. Den var ganska fin. Jag tror kanske att jag har lite för ojämna läppar. Notera att jag nu hade läppbalsamet under, bara tunt lager. Väldigt fin, väldigt glossy. Men jag vill ta reda på hur mycket den stainar. Låt den sitta på i 1 minut bara. Sen ska jag torka bort det glansiga.
se hur den ser ut på huden när den har stenat huden. Och det kan ju se här. Oj. Okej. Okay. Jag ska låta dem sitta på. Ge mig bara en minut eller två. Okej, okay, nu tar jag bara en helt ren bomullspenn. Okej, okay, absolut ingen stain. Det måste ju varit för att jag hade läppbalsamet. Runda två. En minut. Okej, okay, två minuter har gått. Ah, det var, oj. Det var 100%. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nu fuckade jag upp hela basen här. Jag fixade det. Det var definitivt läppbalsamet. Åh, jävlar. Vilken fin färg. Jag ska bara rätta till basen lite här nu. Oj, vad fin tint. Den här i sommar, hörni. Tänkte den, jag måste bara, nu måste jag bara testa och se vad som händer. När jag lägger cherry glosset över. Som också är lite såhär, ah. Åh, ja. Det här är sommarläppen. Fördelen då med en tint är ju att det sitter ju forever typ. Oh my goodness. Men nu hörni så hoppar vi in och gör ögonen. Som sagt, här har vi då deras eyeliner. Vad är det långa namnet nu då? De är, ah, king på långa namn. Flyliner Longwear Liquid Liner. Okej, okay, inte så svårt. Och det här är ju givetvis då den svarta. Det är en fält tip, vilket alltså betyder att det är en och samma. Det är inte massa hårstrån liksom. Varje gång jag lägger eyeliner så säger ni, hur gör man? Jag gör två saker, beroende på vilket öga jag är. På ena ögat börjar jag på fransraden och den ena ögat börjar jag med vingen. Och på det här ögat så börjar jag med vingen. Så jag bara drar från min undervagga. Undervagga säger man då? Ja, men alltså underögat, den vaggan, den vinkeln. Uppåt. Och in. Och sen så då gör jag själva, vad ska man säga, är linjen längs med ögat. Jag bara ska göra en liten vinge. Snälla. Och sen så då fyller jag bara i så nära fransraden som möjligt. Jag rör inte liksom kanten på eyelinern alls. Och sen fyller jag i den. Jag gör väl likadant på det här ögat då. Okej, hörni, nu gjorde jag den här mycket bredare än vad jag gjorde den här. Vet ni vad? Vi är inte perfekta. Eyeliner behöver inte heller vara perfekt. Jag ska bara lätt. Vet du, antingen så gör ni bara med en torrtops. Eller så gör ni med en micellärtops eftersom jag inte har någon ögonskugga. Så kör jag lite bioderma micellärvatten, ni vet att jag älskar. Inte för mycket micellärvatten så det rinner. Och sen fixar jag bara till kanterna. Nej men alltså jag är ingen perfekt människa, det tror inte jag att ni heller är. Och jag är som sagt lite trött och sliten. Den här blev inte riktigt lika snygg då som den brukar bli. Det finns en sak, ett, prata inte när du gör din eyeliner. Jag kan tydligen inte vara tyst i 30 sekunder för att göra den ens. Men jag gillar egentligen allting som har med den här att göra. Den är lite för tjock för min smak. Det är den alltså det blir väldigt lätt så här att det blir en väldigt stor vinge när man inte planerar att det ska bli en stor vinge. Whatever, it is what it is. Jag gillar en stor vinge, det var bara inte vad jag hade tänkt idag egentligen. Sen finns det en sak till med den här som inte jag gillar. Och det är faktiskt förpackningen. Alltså den är typ tre, alltså jag tror att ni kanske ser att den är liksom lite, gud, jag har ju typ ingen uppfattning om hur man håller. Den är liksom lite, ja men trianglig liksom. Och den är inte jätteskön att hålla i. Jag vet inte om det är för att jag är van vid typ en sån här, förstår du vad jag menar? Zitt. Men jag gillar inte det jättemycket, jag tycker inte att den är så bekväm att hålla i. Med det sagt, allting är fint med formulan och så. Den torkar typ halvmatt, vilket jag gillar. Nu då, det sista vi ska prata om idag. Och det är väl kanske bra innan min röst lägger av. Det är nämligen det här. Det här är Fenty Beauty's Hella Thick Volumizing Mascara. Och den här har jag inte testat, den ligger i kartongen. Och den ser ut så här. Det är alltså deras mascara som är väldigt, väldigt ny. Volumizing Mascara, hela grejen. Ska jag böja fransarna? Nej, då skiter i det. Eller ja, det kanske ska. Nej, vet du vad, jag orkar inte. Fuck det. Ni kommer inte heller se mina fransar för att jag har en svart eyeliner på mig. Och det gör helt enkelt det assvårt för er att se hur de ser ut. För preferens så ser de ut, jag har väldigt små, korta, stubbiga fransar. Jag är duktig stundtals på franserum, men jag är så jävla slarvig nu. Jag har inte hunnit eller orkat detta. Men i alla fall, oj. Jag gillar den här typen av pensel som har hårstrån och inte silikon bristles. Jag förstår direkt vad de menar med volymgivande, eller volumizing. Väldigt lätt på ögonen.
alltså formulan är väldigt, jag kan känna direkt att en del tynger ner mina fransar väldigt mycket. Det tror jag inte att den här kommer göra. Jag får alltid frågor om det här och jag pratar alltid, jag tittar alltid ner i en mascara. Eller, ner i en mascara. Jag tittar alltid ner i en spegel när jag gör min mascara. För att det gör att jag inte kladdar på mitt lock, men jag fortfarande får böjen. För det finns tillräckligt mycket utrymme att göra böjen på. Nu så bara låter jag den torka lite grann. Bara kanske en minut eller så innan jag gör lager nummer två. Så här ser de alltså ut med ett lager. Fina, volymgivna, separerande. Jag gillar borsten. Jag kan säga direkt att om jag... jag har inte satt mina underögon så bra, såg jag. Jag skulle inte säga att det är produkternas fel. Jag skulle säga att det är Margaretas fel. Nej, men jag skulle säga att sitter den här mascaran bra, så tycker jag redan om den. Den plockar upp alla fransar. Små fransar väldigt bra. Mascara är en sån här grej som man verkligen är petig med, som makeupartist kan säga. För de får inte smula, de får inte, du vet, så jag har testat otroliga mängder mascaror. Och den här ser bra ut. Dock så tror jag kanske att man kan få spindelfransar lite lätt av den här. Men det är ju en look och en del gillar ju den viben. Jag gör inte det. Jag lägger lite fransar under, eller lite också under. Jag tycker att det blir så jävla naket under annars. Det ser inte ut som att looken är färdig, tycker jag. Om man inte har fransar under, det är bara personlig preferens. Det är asmånga som inte målar det. Vad ska jag säga? Den här läppen. Ska jag säga att jag älskar. Låt mig bara samla mina tankar. Borsta ut mitt hår. Och sen ska vi se vad vi säger. Och där hörni, har jag bara borstat ut mitt hår och fixat till min lugg lite grann. Men jag gillar verkligen Fenty som ett märke generellt. Och jag tycker att det är väldigt roligt när... alltså jag föredrar när märken finns hos flera återförsäljare. Det gör att vi kan få bättre priser, bättre service, mer tillgänglighet. Det finns bara bra saker med det. Och jag älskar att Kicks har tagit in så mycket märket senaste åren. Typ så här sista två åren. Som är liksom... inte bara på nätet eller på Sephora. Älskar Sephora, missförstå mig inte. Men vi har ju liksom inte Sephora här. Så det blir ju inte att jag åker inte till Göteborg eller Stockholm bara för att gå på Sephora liksom. Det blir ju inget med det. Men jag gillar det jättemycket och jag tycker det är så kul eftersom Kicks är så Sverigeomfattande generellt. Älskar 50, en del påstår att de är ute eller på väg ut eller släpper ingenting roligt. Jag håller inte med. Jag tror att det här bara är starten på Rihannas skönhetsimperium. Och jag tycker att de gör otroligt mycket roliga och spännande släpp. Så jag ser verkligen fram emot vad de kommer att hitta på i framtiden. Vill ni se mer Fenty content, tryck gärna tummen upp. Lämna gärna en kommentar. Givetvis har jag länkat alla produkter här nedanför. Även en direktlänk till hela Fenty Beauty-grejen på Kicks. Men det finns ju också som sagt på Sephora om det är så till slut på Kicks. Men jag länkar det här nere. Tack så jättemycket för att ni hängde med idag. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag kan säga det att jag är mäkta imponerad av den här stilen. Och läppoljan visste ju redan att jag gillar. De kan läppprodukter alltså. Jag önskar att de kunde ögonprodukter lika bra. We'll see in the future. Eyeliner är fin. Mascaran är okej. Den är bra. Jag gillar den, tror jag. Vad tycker ni? Jag ska testa den lite mer. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi i säkert typ imorgon. Eller övermorgon. Eller en annan dag.